Utö, det ligger i yttersta havsbandet och är en av de största öarna i Stockholms södra skärgård. Det är enkelt att ta sig hit och här på ön finns massor att upptäcka och uppleva. Året runt kan du ta båten från Årsta brygga. Och under sommaren går båtarna även från Strömkajen, Tyresö och Nynäshamn. Du kan åka bil och parkera vid färjelägret, men det är också enkelt att ta pendeltåg och buss eftersom avgångstiderna för buss och båt är schemalagda så att de passar varandra. Busshållplatsen, ja, den ligger precis nere vid bryggan. Det finns flera bryggor att stiga i land på när man kommer till Utö. Huvudbryggan är Gruvbryggan. Där ligger Utö värdshus, Utö gästhamn, seglarbaren, ICA samt en mängd små bodar och butiker som är öppet under sommaren och under den populära julmarknaden. Området vid Gruvbryggan är också ett centrum för många av öns aktiviteter. Och det är här du ska kliva av om du vill göra en dagsutflykt till Utö. Här finns turistbyrå, kajakpaddling, tennis, fotbollsplan, minigolf, beachvolleyboll och eftersom Utö är en stor ö ungefär en mil lång så kan du hyra cykel eller moped för att upptäcka Utö på egen hand. Bara ett stenkast från Gruvbryggan ligger även öns tältplats med en alldeles egen fin sandstrand. Från Gruvbryggan är det också nära till fina anlagda promenadvägar och du kommer enkelt till både klippbad och barnvänliga sandstränder. För den som har egen båt är Utö en riktig oas. Gästhamnen vid Gruvbryggan har plats för närmare 300 båtar och service som café, kiosk, WC, dusch, bastu och tvättstuga. Invid hamnen finns sommarrestaurangen Seglarbaren och precis bredvid ligger barnens favoritställen, lekplatsen och minigolfbanan. En bit söder om Gruvbryggan ligger Spränga brygga och det är här som Utö kyrka finns. Det är skärgårdens största stenkyrka och flitigt använd för bröllop, dop och musikevenemang vid sidan om de kyrkliga aktiviteterna och högtiderna. Öns vandrarhem ligger i Prästbacken på en platå av varpsten från gruvan. Det var faktiskt hotellbyggnad redan i början på 1900-talet och när Utö blev en fashionabel badort. Jag törs nästan lova att det är vandrarhemmet med den absolut bästa utsikten i hela skärgården. Om du går från hamnen upp för Prästbacken kommer du till Utö värdshus, en hotell- och konferensanläggning med anor från början av 1900-talet, men kanske mest känt för sitt prisbelönta kök. Strax bakom värdshuset finns det djupa schakten som är resterna av de gamla järngruvorna. Det finns också ett litet gruvmuseum där du kan få veta mer om hur det var förr i tiden. Utö har en riktigt spännande historia. Men det är mer än historien som gör Utö till en unik plats. Bland annat är den en geologisk provkarta för olika bergarter. Man kan tydligt se spåren från istid till nutid på Utös klippor och skär. Och är du nyfiken på fåglar? Ja, då är Utö ett eldorado. I Sverige finns runt 600 arter av fåglar och över 300 av dem finns representerade just på Utö. Men om du helt enkelt bara vill uppleva naturen, havet och livet på landet erbjuder Utö verkligen någonting för alla. Här kan du hitta en alldeles egen glänta för picknick.
räkna kossor, plocka bär och svamp och bara vara. Ett av mina favoritställen för att bara vara ligger faktiskt på en annan ö. Det är en liten fiskrestaurang längst ner på Åle. En ö som är så nära Utö att den nästan sitter ihop. En liten bro leder från Utö till Åle och sedan går vägen raka vägen till båtsaket. Den bästa platsen på jorden en stilla sommarkväll. Här kan du äta fisk och rökta räkor på klipporna vid havet. Eller mumsa på en glass eller något svalkande att dricka. Man skulle lätt kunna tro att de här bilderna är från Mallorca. I själva verket är det en av de fantastiska sandstränder som finns på Utö. Oavsett om du vill göra en kort dagsutflykt eller du stannar i flera dagar så finns det ett antal fina badplatser och stränder och klippbad inom räckhåll från gruvbryggan. En del kan du faktiskt promenera till medan andra ligger en lagom cykeltur bort. Till Utö och Utö värdshus kan du åka över dagen, fira weekend eller semester eller delta i möten och konferenser. Året runt möts du av teman som följer årstiderna. Både i restaurangen och genom det arrangemang som sker på hotellet. Här finns också boende för varje smak och plånbok. Från den enklaste vandrarhemsbädd till bekväma minisviter. Välkommen till skärgården!